Allesammans och välkomna till en ny video i mitt ekiga, smutsiga, stökiga sminkrum. Idag hörni har jag en sån här enorm låda framför mig och ni vet redan vad den här videon ska handla om. Idag ska vi prata om Tungårdens klädmärke, framförallt klänningar ifrån märket Adore. Och Adore är då alltså Petra Tungårdens egna klädesmärke som fokuserar en hel del på klänningar. Och ryktet på stan säger att det finns inte en chans att jag kan ha någonting i den här lådan. Allting i den här videon förutom en topp är i storlek 50. Jag har i regel någonstans mellan 46 och 54 beroende helt på vart jag handlar. Jag har också gjort flera stycken videor där jag testat bland annat Jerf Avenue, LXA, alltså Lynn Allworths märke. Vi har testat Avora som är Bianca Ingrossos märke. Vi har testat så många hittills. Och där har jag kunnat ha i stort sett allting och jag har varit mer imponerad än vad jag önskar att jag behöver bli. Men alla på denna jord har sagt till mig: Margareta, du kan inte ha en Adore-klänning. Och kan jag inte det i storlek 50, då är det inte en storlek 50. Så color me skeptisk, för det är precis vad jag är. I den här lådan, ooh, they're so pretty, så finns det alltså mängden kläder som jag hoppas att jag kan ha i den här lådan. Det är ju både dyrt och exklusivt, men så fina. Hela sommaren har jag sett dessa snygga, fantastiskt duktiga, drivna Stockholms influencers som har haft sedd Adore-klänning på sig. Alltså kolla bara printen på den här. Och jag är onekligen skeptisk och jag är onekligen taggad. Jag köpte så mycket som de hade i lager i storlek 50. Det fanns kanske lite till, men jag försökte blanda så mycket jag kunde. Det här är också ett par byxor, ett par toppar och sådär. Nu ska inte jag tjata mer. Vi ska testa Adore och se om en storlek 50 är en storlek 50. Och jag ber till gudarna. Det är typ två märken som jag hoppas så mycket på som Adore. För det här hörni, ni kan inte säga till mig att det här inte är... Alltså jag har givetvis köpt lite neutralt och kolla det här. Ni kan inte säga till mig att det här inte är Margaretas drömmönster. Okej, jag klär av mig och vi kör. Alltså jag börjar ju med att säga att jag inte är speciellt chockad. Alltså det här är fan en katastrof alltså. Jag kunde inte tänka mig att det skulle vara så här dåligt. Det här är alltså en storlek 50. Alltså den är så fin. Åh, den är så fin! Det här är alltså en storlek 50 hos Adore. Och Lord have mercy. Jag skulle säga att det här är en... Okej, jag har inte varit så liten på länge så jag kan inte påstå att jag har dunderkoll. Men jag skulle gissa att det här kanske är en 40-42. Kanske skulle jag lägga den vid. Och då säger jag 42 versus typ så här. Sånt som jag är bekväm eller liksom bekant med. Uniqlo, Monki, H&M. Det här hade lätt. Det här är ingenting över en L hos typ H&M och så. Så vilken jävla besvikelse. Det här är också en ett väldigt väldigt styvt tyg, så det finns liksom inte så mycket att ge. Och det, ja, vad ska man säga? Det är kul att jag får känna den så här på min kropp. Det här bådar ju jävlar inte gott för resten av den här haulen alltså. Men ni kan i alla fall få se hur fina tygen är hängande i luften hörni. Oj oj oj, vilken katastrof. Svinfin faktiskt. Jag tycker att det är roligt. Paris dress, pool blue, 50. Alltså shit. Ja, jag kan ju säga det. Det här är ju 50 är någonting jag aldrig har i icke-influencermärken. Att jag har 48, 50, 52 i influencermärken. Alltså jag är ganska stor, alltså det finns mycket utav mig. Och alltså vad ska man säga? Jag är liksom inte, jag är inte en 50 oavsett hur stor jag är. Och jag hade inte haft några problem med att ha en 50, men det här är inte en 50. Och det här bådar ju inte gott för resten av haulen.
här är typ som ett dåligt skrivet skämt. Det här är alltså nästa klänning. För det första så har den en inner... Jag skulle ha tagit på mig snyggare underkläder för den här videon, om jag hade vetat att det är dem jag skulle stå i hela videon. Den här har alltså en innerklänning som inte går längre än, den går inte ens över mina bröst. För jag har inga bröst. Jag har aldrig träffat någon som väger lika mycket som mig, som har så små tuttar som jag har. Och den går inte ens över där. Och då får du inte glömma att det är en sån här, du vet, den är fullt uppknuten. Tanken att den ska vara tight i ryggen. Åh herregud, det här kommer bara bli... Jag tänker inte be om ursäkt, för det är inte mitt jävla fel, för det här kommer bara bli 20 minuter utav Margareta fnissar. Synd, för det här är typ det finaste trycket jag har sett i hela mitt liv. Lord have mercy, om jag skulle gå på de här storlekarna, då skulle jag behöva en 60 ifrån Adore. Känns rimligt ändå, tycker jag. Ja herre jävla, jag kommer inte ur den här. Ska jag behöva ringa på Fredrik där uppe? Jag fick av den. Jag var i helvete hörni. Det här är fan katastrof. Det är fan katastrof alltså. Alltså förlåt, den här är den värsta katastrofen jag har varit med om i hela mitt liv. Vad fan är det här? Kolla min röv. Alltså, det här är alltså... Jag vill typ göra om den här videon och gå och hämta snyggare underkläder. Jag får fan panik, men alltså det här är alltså ändå en, jag tänkte ändå okej, den här kanske jag kan få upp ändå utan att stänga den. Men alltså det finns inte en chans i helvetet att jag ens får upp den halvvägs över min röv. Och min vikt sitter på magen och låren, inte röven eller tuttarna. Och jag har inte fått över någonting över dem. Och det är synd, den här är så jävla snygg. Jag tyckte jag såg den här på Jessica Hedman i somras. Eller i alla fall den här stilen, kanske inte den här färgen. Och hon var så jävla snygg i den. Det här är fan ett skämt. Positano dress, white blue rose, 50. Var i helvete är den här 50? Det är rätt bra längd på dem. Jag är 1,70 eller 1,69. Och det är rätt bra längd, men... Jag kan ju inte gå med den så här. Jag kanske kan kläppa fast den så, en på baksidan och en på framsidan, eller? Herregud! Jag är i chock. Alltså jag ville inte, och jag trodde inte på när folk sa... Alltså jag tänkte att det var katastrof, absolut. Jag tänkte inte att det var så här illa. Jag gjorde inte det. Jag tänkte att det finns inte ett chans i helvetet att det är så här illa. Det här är 42 år typ. Ja du, jag har inte haft 42 sen gick i femman liksom. Nu känner jag att Petra behöver en win, så jag tog fram den här som är, den är väldigt lik en utav plaggen ifrån Adore. Det vet den också som jag behöll, nej förlåt, från Adore, från Avora som jag också behöll och har fucking älskat. Men ser ni hur smal den är? Nu är den här stickad, jag vet det. Jag tror också att jag kanske kan trycka i den här, det kommer inte vara snyggt, men jag tänker att jag kanske kan det. Men ser ni hur smal den här är? Om jag har en bild, eller Natasha som redigerar den här, om hon har en bild när jag testar den ifrån Avora, så klipper jag in den här. Det var en 50 hos dem. Fuck! Vilken skillnad alltså. Shit. Ja, låt mig ta på den. Alltså det här kan vara det värsta jag någonsin haft på mig hela mitt liv. Det, här, det är så mycket plus size fel här. Så att jag kan inte... jag kan inte beskriva. Här har man gjort typ det värsta... Eller typ det som många företag gör och ständigt får kritik för. Här har man tagit exakt samma... modell och försökte göra den större. För det första är den inte speciellt stor. Armarna är alltså, de är så långa. De är så långa. Här är nästan det värsta. Ser ni här, här är en boob liksom linje som är isydd. Den går alltså, om jag lägger den över min, den här är inte speciellt hög. Alltså, min tutte är right here liksom. Och den här går här, den går alltså inte på halva min tutte. Och när jag säger att jag aldrig har träffat, och jag vet att det finns människor i alla kroppsformer och så, jag har aldrig någonsin träffat en person som väger lika mycket som jag och har så här små tuttar som jag har. Speciellt eftersom jag inte heller föredrar att ha typ en vadderad BH och sånt, utan it is what it is. Jag gillar sån här, okej, kanske inte du vet, sunkigaste sunkiga, det här är en gammal Skims, men ni förstår, älskar förut den här, men ni förstår. Vad i helvete är det här? Längden är jätterolig. Alltså den är så rolig. Och den här, alltså den är, jag får ju på mig den som ni ser, men det är ju för att den är jättestretchig. Den ser ju helt, den ser ju så rolig ut. Om jag drar upp det här tyget som inte är stretchat mot, du vet, där det är utsättat, det ser så roligt ut. Och det här,
Vad i helvete är allt det här tyget? Det här kan vara något av det värsta jag har testat i hela mitt liv. Kommer ni ihåg vad jag kände mig sexig i Avora klänningen? Jag älskar den klänningen. Det är absolut inte samma typ av klänning, men i mitt huvud som inte kan mer än så om kläder, så tycker jag att de hör hemma i samma familj. Och det här kan vara något av det värsta jag sett i hela mitt liv. Jag måste få av den här, jag blir typ arg alltså. Nu tänkte Adore, nu är det färdig roastat. Och då tänkte Margareta, det är det fan inte, vad fan är det här? Kolla de här, alltså den här sum. Alltså det här är det roligaste. Jag vet inte ens, jag har inga spärrar kvar nu. Vad är det här? Vad är det här? Det här är det roligaste jag sett i hela mitt liv. Jag vet inte, jag kan inte. Och då vill jag säga, kommer ni ihåg, återigen, nu är jag inne på Avora igen. De gjorde ett så jävla bra jobb tycker jag. Där var det också armpuffar, which I loved. Så det är inte armpuffarna fel, det är typ placeringen och typ det här tyget, vad händer? Jag menar till och med den här genomskinliga jävla BH-grejen jag har på mig syns ju. Du vänder inte om. Okej, okay, tröj. Okej, okay, när Natasha redigerar det här, hon kommer inte kunna redigera den här. Och det här är byxorna, här var vi ändå ganska lovande tycker jag. Allt är bra på de här, alltså de är lite långa på mig, men jag har inte jättelånga ben eller jag tror jag har längre överkropp. De här är jättefina och jättemjuka. Tyvärr lite för små här för mig, nu har jag bara halvknäppt dem. Ni vet i själva den här, det är som en hasp jag ska visa. Jag kan knäppa dem, men det är liksom som en fake. Jag vet inte riktigt. Det är någon pung här. Men man ska liksom, den kommer inte, den kan inte jag knäppa liksom. Men de här byxorna, wow, hade de här bara varit några centimeter till här, så att jag inte fick den här, ni vet, riktigt så. Och jag har inget problem med det här, utan bara när det blir stör. Alltså, de här byxorna hade kunnat blivit de bästa oversize, snygga, ni vet. Wow, de är så fina. Alltså, ni vet ju ändå att jag har varit lite skeptisk till den här typen av trend, men det här är det, det här, jag kan inte släppa det här. Ja, det här är i alla fall bättre, det är inte lika, det är inte lika långt ifrån storleksmässigt på byxorna. Toppen är lite svårt att avgöra för den är så jävla konstig. Och det kanske bara är min smak, men det är skitkonstig, den är ärligt talat skitful, vad i helvete, hon var skitsnygg på bilden, modellen. Men jag är ju ingen modell heller, så, ja. Jag vet inte vad jag ska säga mina vänner. Som sagt, det är ändå imponerande att jag kan stänga den så mycket som jag kan här. Med tanke på som sagt, majoriteten av min vikt sitter ju precis här liksom. Det är så det rissa alltså, men shit. Alltså, de måste ha haft sånt jävla problem att folk har använt plaggen och sen skickat tillbaka dem. Och det är väl inte så konstigt kanske när klänningarna är svinfina, för det är de verkligen. Och kostar du ett typ 2000, mellan 1500 och 2000. Men det sitter lappar överallt som är så här: ta inte bort den här, du får inte använda dem. Så de sitter på ställen du vet där man knappt kan testa dem. Men ja, nej. Det här är inte riktigt min jam hörni. Vi är långt över halva videon in. Jag vet inte hur mycket det är kvar. Det är några stycken. Nej, det är 3 eller 4 saker kvar här i. Och det här är första plagget som jag ens skulle överväga och lämna det här rummet i. Det här är en, alltså den är stixig rock alltså. Oh, den här är inte lika skön som resten. Men det här är alltså en stickad. En stickad klänning. Känner mig ungefär som en. Alltså den här färgen är inte ens en snygg brun. Nu vet inte jag, nu vet inte om jag, om jag har hoppat ner långt i det här är inget bra hålet liksom. Kanske. Okej, okay. Men nej. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Den här färgen, alltså det är så nära på att vara bra, men det är bara någonting superlitet. Aj, min tutte skaver här borta nu. Det är någonting litet med den här som ger mig barnspya vibes eller barnbajs vibes. I'm so sorry. Längden är perfect på mig. Alltså vi snackar ding, it's perfect. Den är precis vid fotledarna. Den är väldigt skön, den är väldigt snygg. Vad jag ser den här lilla flip upp skärmen så tycker jag att den är snygg. Jag hade kunnat ta den här, men som ni kanske förstår så är inte jag asugen vid det här laget och stötta ett märke som Adore. Jag förstår inte att man får, alltså att det inte finns en typ en EU-bestämmelse, du vet, vad den 50 får vara och sånt. Jag fattar inte det.
Nej, nej, vem som helst kan bara göra en klänning och bara, det här är storlek 50. Man bara, okej. Jag är också för övrigt medveten, om inte jag har pratat om det innan, att de har måttangivelser på hemsidan. Det är jättebra. Det har inte alla hemsidor. Och vad jag har förstått det som, så är de väldigt korrekta. Så om du mäter dig själv och så vidare. Men du vet att jag är också så här. Förlåt, men den 50 ska inte vara så off. Där går fan gränsen alltså. Men det sagt så är inte den här det. Jag vet inte hur ni tycker att den ser ut, men jag hade kunnat ta den här på mig om den hade varit. Den fanns i andra färger också, det var väl den här som fanns i 50. Jag hade lätt kunnat ta den här i svart eller vitt. Dock så är den lite sticksig. Jag vet inte om det är för att jag har lite, att jag är lite överstimulerad och irriterad nu, men this one is nice. Jag skulle ha den på mig. Men jag tänker inte behålla den. Jag är ledsen. Så mycket tycker jag inte om den. Inte för den prislappen. Hade någon av de här, ni vet, den här färgen passat mig, så hade ni fått, ni hade fått dra av den min döda kropp dagen jag dör. But this is not it. Jag tog ändå ut den här klänningen ur förpackningen och sa hubba hubba, för kolla här, this is actually pretty wide. Alltså den här är faktiskt inte så långt ifrån, och det här tror jag var en av deras nyaste släpp, eller? Ja du lilla bubbis, det här är Arezzo Maxi Dress Rose Pear. Förlåt, men det här är den sötaste klänningen jag har sett. Det här är alltså en som man har nacken, halsen. Och sen då så är det så här, och den är så snygg. Nej men den är så snygg, ni kan inte, den här, åh. Det här, den är så fin. Jag älskar den, synd att jag inte kunde få över den, över mina feta axlar, om nu axlar kan vara feta, men ni förstår vad jag menar, om jag så försökte. Och det är jävligt synd, för den är så jävla fin alltså. Jag fattar inte. Hur förstår företag inte att vi är många som väger över, ja men du vet, jag vet inte, som är större än 42, som har pengar att bränna. Jag skulle mer än gärna köpa en fin klänning, en sån här fin klänning. Tyget känns helt sjukt, den är så fint sydd, modellerna är så jävla vackra, mönstren är helt vansinniga. Jag skulle spendera den här pengen om och om och om igen. Varför kan jag inte det? För ni får inte mina pengar, och det är väl ledsen. Ursäkta, men det här är det vackraste jag sett. Det finns inte en chans i helvetet att jag kan ha den här på mig. Det här är Vienna Dress. Och den har då samma, som ni vet, första i ett litet såhär siden, eller vad ska man säga, ett väldigt tunt och glansigt tyg. Och den är så snygg. Den är så snygg. Jag vill typ dö. Jag vill ha den här och dö. Och dö. Det jag vill berätta är att jag vill dö tydligen. Det är inte det. Men jag skulle kunna tänka mig att dö i den här. Tänk dig ett par pumps bara. Eller ett par boots för den delen, du vet, så riktigt klaffiga sådana. En sån jävla röd läpp, du vet. Vi skulle alla få ligga på studs. Ja, allihopa av oss. Kvinnor, män, icke-binära, 40-plussare, 70-plussare, 20-plussare. Vi skulle alla få ligga, med alla, om vi kunde ha den här på oss. Men Adore tycker inte att jag ska få ha det. Så. Jag kan inte, men jag vill så gärna. Det här är så sjukt. Och så kom då ändå dagen när jag tänkte, åh, party, Adore. Jag ska bara förresten gå ner 20 kilo först. Men jag kom i den. Oh my god. Alltså den här är så fin. Tänk om den här hade suttit korrekt, du vet, som den skulle på mig. Jag svär alltså, jag hade bokat en resa till Ibiza imorgon. Här och nu bara. Den är jättefin. Det här är ett sånt här tyg som är, jag kallar det baddräktstyg. Jag älskar det. Jag tycker det är jättebekvämt. Det är lite så här glansigt och väldigt stretchigt och så. Lord, jag tror inte att, tror ni att jag kommer in på klubben? Kanske Kalmar eller talat. Om jag hade kommit så här, kanske med en snyggare BH under. Inte omöjligt. Jag är bara så. Jag tänkte ändå nu. Nu tänkte jag igen. Nu jävlar. Nu finns det en. Jag kan ha. Men det kan jag inte. Faktiskt. Och jag vill säga det, att den sista här i behöver inte jag ens bryta kameran för att ni ska få se. För det här är då i läder eller fejkläder eller så. Och den här tog jag. Det här är det enda plagget i hela den här haulen som inte är en 50. Det här är en 48. Och
kan jag dra ner den här lite för att inte förstöra momenten. Men alltså jag kommer inte ens in i armen här. Alltså på 48. Alltså det är ett skämt. Det här är i alla fall en sjukt snygg topp som jag tänkte, jo men jag kanske ändå. Jo jo. Svin, pissesnygg. Satan i helvete var snygg. Men nej nej, den skulle inte jag ha på mig. Alls faktiskt. Så är det med det hörni. Jag har ingenting mer att säga om Adore. Jag tror att den här videon har sammanfattat mina känslor. Men jag måste ändå säga att jag har lärt mig några saker om Adore. Kvaliteten på grejerna känns kanske bäst av alla de influencermärkena som jag har testat. Dock är Adores sortiment ganska annorlunda mot andra influencermärken. Du vet, det är mycket klänningar, det är mycket så här fina skira material och så. Så kanske lurar det mig som inte är så kunnig. Jag har lärt mig en sak till om Adore. De har fantastiskt bra leveranstid. Jag spelade in den här vid 9 på kvällen. Den kom till mitt postombud idag vid lunch ungefär. Och jag beställde igår eftermiddag. Det är jävla sjukt eller? Det är sjukt bra. Mindre än ett dygn. Jag skulle säga, vi säger 20 timmar. Nej, inte ens det för fan. 14 typ. Det är fan sjukt ändå. Bra kämpat. Något ska ni ha, verkligen. Jag har också lärt mig då att på nästan alla plagg, inte riktigt alla, men på nästan alla plagg så finns det en sån här lapp som sitter då på väldigt, alltså vet, lappar och sånt ni vet för själva priset och sånt, sitter som vanligt, eller liksom vad de heter och så precis ni vet bak i den här. Men på de här lapparna då, så står det alltså, Adore, honey, we also love a good night out, but please don't wear this garment if you aren't sure about keeping it. Returns will not be accepted if the tag is removed or tampered with. Sitter inte på alla plagg. Gör de inte. Nästan alla. Jag gissar att Adore har haft lite problem med att folk har använt dem, fotat typ i dem, du vet, kanske festat i dem och sen lämnat tillbaka dem. Vanligare än vad man tror, tvätta era kläder när ni köper nya kläder. Det kan jag säga med gott samvete. Att testa dem så här som jag gör, det måste man ju få göra med kläder. Vare sig, det här gör jag ju alltid givetvis, även om jag inte spelar in en video, så måste man ju få testa kläderna. Det är ju hela grejen med en ett internet shopping grej. Så det har jag lärt mig om Adore. Jag har också lärt mig av Adore att de inte är plus size vänliga. Jag har liksom lärt mig att Adore inte är gjort för mig. De är inte intresserade av mig som kund. Jag säger inte att det inte finns värre saker eller värre märken och så. Man kan alltid tycka värre. Men ha inte storlek 50 om inte en storlek 50 är 50. Jag vill också säga att det är extremt många plagg på deras webbshop som inte säljs upp till 50, utan kanske slutar på typ en 46 eller du vet typ så. Och jag kan kanske sträcka mig till att majoriteten av de här kläderna är en 42-44. Men jag tänker inte, ärligt talat, jag har mycket svårt att tro att de skulle sitta bekvämt. Alltså man kanske skulle få på sig dem med våld, men de skulle inte sitta bekvämt utan att strama, ni vet, som aldrig förr, om man är över en 42-44. Jag tror faktiskt inte det. Och med det sagt, så har jag testat Adore. Lämna jättegärna en kommentar här nere för vad ni tyckte. Jag vill också bara påminna er om att jag känner inte Petra Tungården någonting, jag har aldrig träffat henne. Hon vet antagligen inte vem jag är. Hon verkar vara en ascool person. Flera av mina bekanta slash vänner är bekant slash vänner med henne. Hon verkar vara en jättefin människa. Jag tolererar precis som alltid när vi pratar influencermärken ingen kritik mot dessa influencers eller kändisar eller så. Det är, jag är inte intresserad, I don't care. Det är inte hon själv som sitter i ett rum och bestämmer hur sak ska vara. Det är proffs som säger henne hur marknaden är, etc, etc. Det går inte, jag orkar inte, jag vill inte höra. Kritik mot Adore och kläderna. Absolut, kör på. Säg vad ni vill där nere. Men inte mot individer. I'm not interested. Och jag kommer att ta bort dem. Oavsett, i kommentarsfältet så vill jag jättegärna höra era tankar om de här grejerna. Men framförallt, vilket influencermärke vill ni att jag ska testa härnäst? Tack så mycket för att du kikade då. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och kika på de andra videorna, vet jag. De ligger under spellistan kläder om ni vill se när jag testar andra influencermärken.